Välkomna till Över ett glas adventskalender. Idag har jag hittat utomhus en Falcon vinterbryggd, en alkoholfri öl eller 0,5%. Den har jag blivit tipsad av Elin att jag skulle prova. Så att jag provar väl den. Även lite kort om Falcon är Carlsberg ägt, det kanske ni visste. Den ligger på 2,56 på Untappd. Ja, det är inte så mycket. Jag kan läsa bakom också vad som står där. Falcon Vinterbrygd är en mörk alkoholfri lager för dig som vill förlänga julmyset. Ett mustigt öl för årets kyliga dagar med en balanserad bäska, mjuk sötma och en fyllig smak av rostad malt. Vi får se. Vi ska tända lucka nummer 5. Jo, man tänder luckan. Giv luckan. Ska vi se vad det här kan vara. Mörk och fin. Eller ja. Faktiskt så när man häller den så ser den faktiskt ganska så genomskinlig och ganska blaskig ut om jag ska vara ärlig. Men, och det ska jag väl. Det är inte så mycket annat att göra. Vi säger väl... Ja, men hej tomtegubbar då. Den luktade ingenting, vill jag bara tillägga. Den smakar... Den smakar lite som vatten som är smaksatt med en aning vörtbröd kanske. Så ni tänker att ni tar en vörtbrödslimpa och lägger den i en tillbringare med lite vatten och så låter ni den stå där över natten. Då har ni den här. Då har ni den här. Ja, nej, alltså... Man kanske inte... Så dålig var den inte, ska jag inte säga. Nej, det kanske går att få i sig en om man måste ha till något julbord och man måste köra, men... Ja, det finns ju bättre saker, det gör det ju. Men... Nu har jag provat den och vi kör på det, så over and out, så ses vi imorgon. God jul!